Hejsan, jag tänkte så chili och paprika idag. Jag är inte så där superstor på paprika, eller ska säga familjen är inte superstor på paprika, så jag har inte brukat så jättemycket paprika. Men jag har beställt en påse med de här Sweet California Wonder. Så dem ska jag så, och det som vi använder jättemycket, allt är så relativt, men vi använder ganska mycket chili, cayenne rättare sagt. Så cayenne ska jag så flera plantor av, jag torkade och använder det under hela året. Jag ska ta och visa några av dem. Ja, så här har jag en burk med mina fina små cayennepeppar. De var inte jättestora, men de är eldiga. Och de här använder vi i en sån, oftast alltså i mat, men också när vi lagar en sån här ingefära shot. Som är ingefära, gurkmeja, vitlök, cayenne och svartpeppar, citron. Sånt, allt möjligt. Så här fina små cayenne har jag kvar här. Det går inte åt jättemycket när man använder den, för de är så pass starka. Och så har jag också mini paprika som jag har såna här små, en del är gula, en del orangea, en del röda. Så jag vet ju inte vilken färg jag får när jag sår egna fröer, men det har jag. Alltså egna fröer. Jag ska se om jag hittar dem bara. Och så tänker jag också så en sån här lång smal paprika som heter Palermo. Och den här är brun, så den heter Palermo Chocolate. Och det har jag också tagit egna fröer av. Så att jag ska så en hel del, men inte många av varje. För att jag som sagt inte behöver jättemycket paprika. Så nu ska jag bara se om jag hittar de här som jag har samlat fröer av själv. Och sen ska jag så dem. Kaffefilter är superbra. Därför att man kan skriva rakt på dem och de låter fröna andas. Så att där är den. Och sen har jag mini paprika. De här fröna är ända från 21, så jag kommer att sätta flera av dem i varje. Sen har jag någon typ av chili som jag alltså ursprungligen har tagit frö från chili som vi har köpt i mathyllan. Så jag har ingen aning om vad det är för sort, men det har varit bra chili och jag har kört med dem flera år. Så du får ju jättemycket fröer ur en enda frukt. Så att om jag nu tar av mina, till exempel här av mina cayennepeppar, så ska man sen inte klia sig i ögonen. Så då kommer det ju ut en hel massa här. Ur en enda frukt. Så att så. Vad ska jag göra med dem nu då? Jag tänker inte så de här, för jag har fröpåsen här. Så jag tänker använda de här. Och de här får jag lägga i hyllan så att vi får använda dem senare. Jag har rätt så stora krukor. Så jag tänker sätta trädgårdsjord under och sen såjord på ytan. Som jag har gjort förut. Och det här är ju krukor som jag har behållit när jag har köpt, jag tror det är Panser någon gång. Så det är ganska smidigt.
det är hål i botten här så att man får vattna försiktigt och måste ha någonting under sen. Så nu häller jag bara riktigt lite vatten i så att vi får lite fukt i krukorna. Så att då är det bara att markera vilka jag ska ha var. Och nu som ni ser så har jag 12 stycken. Och jag tror att en blir helt helgad åt cayennepeppar och kanske en annan chili. Och sen tänker jag sätta två California Wonder, 2 mini paprika och 2 Palermo, Sweet Palermo chocolate. Så, då ska vi sätta dit lappar. Nu hittar jag ju en del som jag redan har skrivit på. Paprika. Chili. Och här hade stått någonting helt annat, men den kan jag skriva på. Så nu behöver jag ju 3 olika sorters paprika, så jag kan bara fylla i här vilken. Och sen ska jag ha cayenne som är en chili och sen en annan chili. Så jag tror att jag bara skriver i här och sen har jag tillräckligt med lappar. Och ser man på, här fanns ju en ren också, så den kan jag ju använda då naturligtvis. Ja. Då ställer vi, vad sa jag nu, 2 av varje, ja. Så det blir de här 2. Och sen ska vi ha mini paprika. De 2. Och sen ska vi ha Palermo här. Cayenne då blir det. Det blir liksom mer cayenne. Kanske vi tar 4 stycken. Och sen, så det blir de 4. Och sen den här. Det var krångligt. Sådär. Så här. Och nu för att jag ska se någonting så ska jag ta på mig mina läsglasögon. Så jag ser mina fröer. Då börjar vi med de här. Det står på påsen att jag ska sätta 2 fröer i varje kruka, så det gör jag så att jag säkert får en planta i varje. Där, 4. Nu ska vi kolla så djup också. Vad står det? Ja, det står bara att man ska täcka dem tunt. Så, då gör vi det. Nu täcker jag dem inte än, för jag tänker sätta fröer i alla krukor först. Sen ska jag ha mina minipaprikor, och de här har jag samlat in alltså fröerna redan för flera år sedan, så nu tänker jag sätta många per kruka så att jag säkert får någon planta, och sen kan man ju plocka bort dem sen om det är så. Jag har ingen aning om hurdan grobarhet vi har här. Men jag gissar att grobarheten är sämre efter 5 år än den är när de är färska. Och vad skulle jag ha sen då? Vad var det jag skulle ha sen? Jag skulle ha den här Sweet Palermo.
Och här gör jag samma sak. Många fröer i varje kruka. Många. Och sen hoppas vi att någon av dem börjar växa. Nu var det ju så att jag har försökt övervintra 4 stycken av mina cayenne- och chiliplantor. Men jag hade bara en som såg bra ut ännu för en tid tillbaka. Men nu ser inte den bra ut heller, så jag tror tyvärr inte någon av dem har överlevt. Så om de inte börjar visa tecken på att de är vid liv så småningom, så då kommer jag att slänga dem. Och bara hoppas att mina nya plantor blir stora och fina. Ja. Här har jag också skrivit även eget frö, så jag har fyllt på med eget frö här i påsen. Jag ska ta ett frö till här. Då ska vi bara täcka dem lätt. Chili och paprika gillar ju värme, så jag tänker ställa dem här varmt i kanske en vecka och kollar på dem efterhand, så att de får börja gro. Och efter att de har stått varmt en tid och kommit igång, så då går det bra att sen det där ställa dem under lampan. Så där. Ja, får väl torka efter mig lite bättre ännu. Men nu har jag fått mina krukor på ett underlag, och jag använder såna här skobrickor, eller vad man ska kalla dem. Så det fungerar ju jättesmidigt. Det finns olika storlekar. De här är från Biltema, men det finns också andra. Och som ni ser så har jag inte varit så där super noggrann med att få allt jämnt och fint. Därför att fröer vill gärna växa. Och de växer även om det inte är snyggt. Sen kan jag fylla på med mer jord om det behövs senare. För då kan de ändå tillgodose sig näringen bättre. Så att nu är det då bara att ställa dem varmt, och så ska jag nu visa hur sorgliga mina övervintrade plantor ser ut. Här har vi då fjolårets chili. Och här. Och det ser inte ut att vara liv i dem. Däremot är ju mina kruktomater fina. Och sellerierna är fina. Och löken har kommit upp så fint. Men jag hade en chili här som såg fin ut ännu för några veckor sedan, men nu ser det
ganska sorgligt ut. Så vi ska se om den ännu kvicknar till, men jag tror inte det. Så, då får man ta nya tag. Det här är en doftpelargon. Ja, så är det. Och den här rosmarinen är den första jag har lyckats hålla vid liv så här länge. Så nu hoppas jag att den ska må bra ännu när det blir vår och den får komma ut. Då ska vi se hur stor den kan bli. Så den är jag jätteglad över. Och också alla de här andra som växer fint. Och nu ska vi ställa, som sagt, vi ställer mina paprika och chili fröer och gro varmt. Och sen får de komma hit under lampan, för det blir mer utrymme när jag flyttar bort de här som inte växer. Ja, hoppas du också får picka upp dig själv med lite vårsådder och hopp om nytt liv och grönt. Ha det bra!